Tillsammans. Varmt välkomna till det här seminariet. Vi ska prata om kvalitet i undervisningen eller ökade kostnader för lokaler, vilket är två ganska viktiga saker som vi inte gärna vill ställa emot varandra. Men vi befinner oss i ett läge med den ökade befolkningstillväxten, inte minst av unga, nya invånare som är väldigt bra för vår demografiska balans, men det ställer krav på utökad utbyggnad av förskolor och skolor. Och det är en utmaning som vi ska prata om idag. Först ska jag vilja be kommunstyrelsens ordförande i Malmö, Katrin Schaltfeldt-Jammeh, ge oss en lägesrapport. För att det här är ju en situation som vi står allra högsta grad inför i Malmö. Och du har idag publicerat en debattartikel i Aftonbladet som lyfter fram de här viktiga frågorna. Tillsammans med två stycken som kommer upp i panelen alldeles strax. Eller en och två företrädare från organisationer i varje fall som är medverkade i debattartikeln. Varmt välkommen Katrin. Tack. Ja, temat här, kvalitet i undervisningen eller ökade kostnader för skollokaler, den är naturligtvis lite provocerande, för de här två sakerna kan vi ju inte låta ställas mot varann. Sverige växer och Sverige växer snabbt. Vi har sedan 90-talet så har 80% av den befolkningsökning som Sverige har sett skett i städerna. Och just nu är vi inne i en period där Sverige växer fortare än tidigare, 1,1%. Men vi ser också att befolkningstillväxten är inte heller jämnt fördelad. Vi är i ett läge där Sverige växer med många unga. Jag representerar en stad där 40% är under 29 år. Och gruppen 6-15-åringar växer extremt fort. Vi har i många år, 30 år närmare bestämt, varit vana vid att öka befolkningen, att bygga ut, att säkerställa att vi har servicen, utbudet för att möta en befolkningsökning. Men den takten vi har nu är ganska mycket utöver det vi har sett tidigare år. Om vi tittar historiskt så har vi under en lång rad av år nu framförallt byggt ut förskolor. Nu är vi inne i en period där vi växlar upp och bygger ut grundskolan. Och det är en period där vi har under de senaste åren kraftsamlat. Vi har gjort om vår organisation, vi har sagt att skolan är den strategiskt kanske viktigaste frågan för stadens utveckling. Det säger sig själv med den unga befolkningen. Men vi är också en stad som har en ganska stor skolsegregation där förutsättningarna på skolorna redan nu ser olika ut. Men i 6 år i rad har vi lyckats få upp resultaten, lyfta väsentligt många fler elever så att utvecklingen går ordentligt i rätt riktning. Och det har krävt väldigt mycket kraftsamling, engagemang från väldigt många. Vi är inne i ett läge där man nationellt diskuterar hur man ska lyfta svensk skola för att lyfta kunskapsresultaten, för att öka likvärdigheten. Regeringen har tillsatt en skolkommission. Nu är vi i det läget att även om skolkommissionen lägger fram bra förslag, titta här på Anna Ekström som är ordförande i kommissionen, även om vi landar i bra förslag så är vi i ett skede där vi faktiskt trots allt riskerar att skolutvecklingen går tillbaka om vi inte säkerställer att skolutbyggnaden sker på ett sätt så att den inte äter upp pengarna, resurserna som går till undervisningen, alltså mötet mellan lärare och elever. Och för Malmö ställ så kan jag säga att vi har mellan 2005 och 2015 investerat 1,9 miljarder i skollokaler. Nu ska vi på 4 år investera 2,6 miljarder. Och sätta i ett sammanhang där vi verkligen med all kraft vill fortsätta att lyfta, skapa likvärdighet och lyfta varendast en unge i Malmö. Och så ser vi att varje ny skolplats kostar väsentligt mycket mer än den andra, än i det gamla beståndet. Och då måste vi ha igång en diskussion. Hur gör vi så att Sverige fullt ut säkerställer att vi har pengar som går till undervisning, till där pengarna verkligen behövs för att vi ska lyfta resultaten? Vi är i ett läge där Sverige växte i fjol med ungefär 160 000 asylsökande. Vi fick 71 000 elever till Sveriges skolor.
Det motsvarar, jag hörde en uppgift, att det motsvarar en hel årskull som kom i fjol. Och de ska vi ta emot i Sverige nu på ett bra sätt. Vi ska ge dem bästa möjliga förutsättningar. Men då måste vi göra det klokt och bra. I dagsläget är det så att 4% av landets skolor tar emot 1/3 av alla nyanlända. Det vill säga det är de elever som redan går på skolor där det är socialt tufft, där resultaten är lägre, där förutsättningarna är tuffare. Det är de som tar det allra tyngsta ansvaret för de nyanlända som kom under förra året. Och vi har en skyldighet, menar jag, att se till att avlasta de skolorna, att dela på detta, men också göra det på ett klokt och bra sätt. Så att när man planerar och placerar nyanlända i Sverige, inte bara matchar mot arbetsmarknaden som man brukar göra och som förvisso är klokt, men man måste också ta hänsyn till hur ser det ut med skolsituationen i de olika kommunerna som finns. I vissa kommuner finns det fortfarande skolkapacitet, lärare och lokaler. Och i andra så ser det ut som i Malmö. Varje ny elev är också en stor investering i det fysiska istället för pengar till undervisning. Om vi inte fattar rätt beslut nu så riskerar vi faktiskt att kasta omkull de ambitioner att lyfta resultaten. Så att jag är väldigt glad att vi har fått hit den panelen vi har idag. Jag tror att vi kan få igång ett bra samtal. Jag har gett en kort beskrivning av Malmös situation, men den är inte unik för Malmö, ska jag säga. Så med det vill jag hälsa alla varmt välkomna hit. Tack så mycket, Katrin. Och det är ju så att du nämner att 4% tar emot 1/3 av de nyanlända eleverna, och det är väldigt många av de skolorna finns i Malmö. Ja, några av dem finns i Malmö, men ett stort antal elever finns stort antal elever, i de skolorna. Mm. Tack så mycket, Katrin. Du får gärna, jag brukar stå på den här sidan, det känns bra att ha överblick över min panel. Jag skulle gärna vilja börja och be att Helene Öberg, statssekreterare i utbildningsdepartementet, kommer upp. Varmt välkommen, jag tycker vi applåderar dem som kommer hit. Anna Ekström, generaldirektör Skolverket, som också leder Skolkommissionen. Varmt välkommen, Anna Ekström. Sara Svanlund, andra vice förbundsordförande Lärarnas Riksförbund. Varmt välkommen. Tack. Johanna Gerra Åstrand, ordförande i Lärarförbundet. Varmt välkommen fram. Tack så mycket. Och Roberto Citero, chef pedagogisk inspiration, grundskolförvaltningen i Malmö. Nu får jag kliva lite hit så ni får mer plats. Och så möblerar jag så vi kommer lite närmare varandra. Faktiskt tycker jag känns trevligt. Så där, vad bra. Då börjar jag fråga Anna Ekström. Jag såg att du nickar lite grann åt Katrins beskrivning. Känner du igen det här dilemmat? Och känner du igen det från fler städer än Malmö? Ja, jag känner igen dilemmat. Men jag skulle nog säga att Malmö är det kanske tydligaste exemplet på att här finns det ett slidigt uttryck, men här finns en utmaning faktiskt att söka ett svar på. Jag tror att Katrin är trött på att det finns en utmaning. Men det är en sann bild. Och då tänker jag såklart, när du säger att det finns en utmaning och du arbetar med de här frågorna på ett större område. Det vi ska prata om idag, ser du, innan vi börjar borra oss för djupt, ser du förhoppningsfullt, finns det möjligheter? Har vi några redskap och några gasar och bromsar att dra i? Ja, men visst, det som gör det speciellt just nu, det är att vi är ju vana i svensk skola vid att elevkullarna går upp och ner. Men de brukar liksom gå upp och ner lite rättvist. Så när det är små barnkullar i förskolan eller lågstadiet eller mellanstadiet, ja, då är det stora barnkullar i gymnasieskolan. Jag jobbade ju på Saco innan och nästan alla har ju sett Gunnar Wetterbergs otroligt slitna, nästan arkeologiska överheadbilder av hur otroligt mycket födelsetalen ändrar sig. Men det som vi har nu är ju att vi har en jättestor ökning av barn och ungdomar som inte motsvarar som en minskning på något annat håll. Så att det är en ny utmaning. Och jag kan tänka mig att det är någonting som märks i många kommuner, men jag tror nog faktiskt Malmö är nog det tydligaste exemplet. Då kan man jag vet säga inte om det är bra att, eller dåligt att höra ja, det. Men det är en sanning. Och då kan vi säga också att får vi resurser att lösa den här utmaningen i Malmö, så kan det också bli väldigt många goda exempel som kan appliceras på andra sammanhang. Jag tänker på när vi talar om den stora gruppen nyanlända som kommer till de svenska skolorna, så är ju Sverige ett land som är vant vid att ta emot många elever med sina rötter i andra länder. Och tidigare, alltså när vi varit med om det tidigare, så har det ofta gått väldigt bra. Den här gången så är det lite annorlunda. Det är fler som kommer, de kommer väldigt mycket samtidigt. Och det är ganska många elever som kommer
sent upp i åldrarna. Och sen är det många elever som kommer från väldigt svaga skolsystem också. Så vi får ta i lite extra den här gången. Det är en betydligt större utmaning än när vi hade den förra större flyktingvågen. Absolut. Från Balkan helt enkelt. Men tänk på Balkanflyktingvågen. Där blev det ju faktiskt så att de eleverna lyckades bättre i skolan och bättre på arbetsmarknaden och bättre i högre studier än vad svenskfödda generationskamrater gjorde. De blev till och med ministrar. Några vi har en del, någon vi har en del på regional nivå också i Skåne. Helene Öberg, vad säger du åt den här beskrivningen och det här dilemmat som vi ska diskutera? De här motsättningarna, utmaningarna? Ja, det är ju en problembeskrivning som jag delar. Det finns en sak i det Katrin sa som man absolut ska ta fasta på, och det är ju att på vissa ställen har man ju fortfarande kapacitet, tomma skollokaler, lärare som gärna kan ta hand om fler elever. Men det är klart att det finns en gräns för det också. Men vi har gjort två viktiga saker så här långt, och det ena är ju att fördela mottagandet jämnare över Sverige så att alla kommuner måste ta emot. Så att det blir lite mer rättvist. Och vi har också öppnat upp för friskolorna att ta emot nyanlända. Därför att det är på samma sätt som det har varit att en stor koncentration i ett visst antal kommuner, så har ju också vilka skolor eleverna hamnat i varit väldigt koncentrerat. Och där har vi nu öppnat upp för friskolorna, och vi tittar på möjligheterna för kommunala skolor, populära kommunala skolor med kö, att de också ska kunna ta emot nyanlända i högre utsträckning. Så det är i alla fall några steg på vägen. Sen är det absolut så att det måste byggas och inte minst finansieras, de här stora investeringarna som väntar. Du nämnde att man tittar lite grann på var eleverna hamnar. Kan man ännu tydligare styra vilken kommun? För nu har det ju hamnat väldigt mycket nyanlända i de större städerna. Kan man liksom designera, samarbeta med Migrationsverket där och faktiskt placera ännu mer utifrån skolresurser? Ja, det är ju faktiskt inte en parameter vi har haft med. Vi har ju tittat på möjligheter att få arbete till exempel. Men vi har faktiskt inte tittat på tillgång till skollokaler. Då är frågan om det står lite emot varandra, arbetstillfällen och skollokaler kanske. Ja. Man kan flytta? Man kan flytta. När man har gått ut skolan? Ja, precis. Kanske. Jag tycker det var en intressant tanke. Det är värt att fundera på. Vi kan säkert resonera mer om det. Tack. Jag tänker representanterna för Lärarnas Riksförbund och Lärarförbundet, Johanna och Sara, vad säger ni om den här beskrivningen av verkligheten? Ja, det är verkligen olyckligt, får jag väl säga, när man ser rubriken. För man vill ju inte som lärare att lokaler ska ställas mot resurser. Och den möjligheten vi har, jag vet inte om min dialekt avslöjar sig. Jag arbetar som lärare i Malmö, förstelärare på en skola i centrala Malmö. Så jag vet precis hur den situationen har varit med lokaler. Och det har varit under en längre tid. Det är ingenting som har kommit nu. Men det är en större utmaning nu, ska jag säga. Och det påverkar såklart inlärningsmöjlighet också. Om det är dålig ventilation, mycket buller, trängsel etc. Och det är nästa sak som jag skulle komma till. Det handlar inte bara om att vi har tillräckligt med lokaler. Utan vi ska ha lokaler av en god kvalitet. Mm. För det gäller ju för mig som lärare att ha rätt dels resurser. Men också förutsättningar att kunna undervisa. Så det är också en utmaning att det handlar inte bara om tomma lokaler, utan vi måste ha ändamålsenliga lokaler. Så det är jätteviktigt. Mm. Jag tycker din kollega här, instämmer ni? Det gör ni förstås. Jag håller med. Och det är ju så att man kan inte ställa skollokaler mot kvalitet i undervisningen. Det är förutsättningar för varann. Men i nuvarande system och finansieringssystem så tvingas lokalpolitiker att göra de valen. Och egentligen skulle man ju kunna se på den här situationen som att det är en ganska angenäm situation för Sverige, att vi har behov av fler nya skolor för att kunna säkerställa en riktigt god kvalitet för många nya barn och ungdomar. Det är en otrolig chans att också modernisera skolan. Jag menar, skolans behov ser helt annorlunda ut än de skolor som byggdes på 1800-talet eller för den delen på 60-talet. Så här finns det en rad möjligheter också, skulle jag säga. Det låter uppfriskande att se det som möjligheter faktiskt. En utmaning är ju oftast en möjlighet om man sätter på sig andra glasögon. Men hur skulle det kunna vara en möjlighet? Och titta på Roberto, så du jobbar med pedagogik. Men om du skulle önska utifrån ditt perspektiv, hur skulle man kunna vända detta till en möjlighet? Och vad behöver man då skruva på för att det skulle bli öppna upp för öka möjligheter? Då tror vi får ta en handmikrofon. Det verkar inte vara så glad än. Vi kör den. Så, hörs det bättre? Ja. Malmö har ju tagit ett väldigt stort ansvar här under hösten, där vi fick en stor befolkningsökning och nya elever. Och det är klart att det är en stor möjlighet att få nya elever. Det är väl ingen som säger någonting annat kring det. Det är positivt.
Det har skett under väldigt kort period och snabbt. Och det gäller att skolan måste ställa om sig fort. Jag måste säga att Malmö stads lärare och rektorer har gjort ett enormt arbete. Ställa om snabbt. Men det har gjort att skolorna är överfulla. Och trots det så har man tagit emot dem med öppna armar och drivit på pedagogiken. Jag skulle vilja säga så här också, att lokaler och pedagogik är två sidor samma mynt. Lokalerna skapar förutsättningarna för lärarna och pedagogiken. Men i bästa fall så skulle även pedagogiken sätta villkor för lokalerna så att de går hand i hand. Det är liksom det som vi önskar. Där ser du möjlighet till att faktiskt förändra saker. Absolut. Mm. Och det är det vi vill gå. Vad jag bekymrar mig då är att när vi bygger nytt så ökar våra kostnader lavinartat. Vilket gör att varje skolplats blir väldigt dyr. Mm. Och för att få ihop det här, om vi ska stå för hela den resursen själva, så blir det så att då får vi fylla på så pass många elever så att vi kommer kanske upp i 30, 32, 35. Mm. Och då blir frågan, hur påverkar det elevers lärande att vara så många elever på en lärare? Mm. Eller påverkar elevernas lärande? Mm. Och hur påverkar det i sin tur situationen för lärarna? Måste vara, det är mer komplicerat såklart. Mm. Absolut. Mm. Mm. Anna Ekström? Ja, precis. Nej, men jag tror man ska komma ihåg också att det finns ju många kommuner i Sverige som har tagit emot väldigt många flyktingbarn under den här hösten och också tiden före hösten. Men Malmö har ju, är ju det lyckliga läget att det är en stor inflyttningsstad också. Så att Malmö har ju också utan tillskottet av flyktingungdomar en stor befolkningsökning. Så att jag kan verkligen tänka mig att det är därför jag tycker att det är, Malmö är lite speciellt. Mm. Men om man tittar på den här motsättningen som är rubriken i seminariet. Hur kan vi undvika att det blir den här clashen? Katrin, jag ser att du har antecknat en del här. Jag tänker att du har säkert en liten önskelista. Ja, men jag tycker att vi har tangerat det. Och det handlar om att möta flera olika utmaningar då på en och samma gång. Jag ser att vi behöver jobba. Regeringen har aviserat ett investeringsstöd på 100 miljoner. Mm. 100 miljoner i det här sammanhanget är ju väldigt lite pengar. En ny skolbyggnad kostar 200 miljoner ungefär. Så 100, en. Och vi kommer behöva bygga ett 20-tal skolor de närmaste åren. Så att det är naturligtvis väldigt lite pengar. Men jag ser det som en signal om att man faktiskt har sett problematiken. Det här är ett lite annat sätt att jobba. Normalt sett så har vi ett resursfördelningssystem som fördelas och också täcker upp en befolkningsökning. Men i den takten som vi har nu och med fördröjningen i det systemet som finns, så hänger inte det normala systemet med. Och då måste vi hitta någonting tillfälligt för att möta den här situationen som vi är i nu. Så det handlar både om att faktiskt se att vi behöver andra resurser så att det inte äter upp skolpengen ute i de snabbast växande kommunerna. Men det handlar också om, jag tycker denna frågan är viktig och det stämmer att den inte har varit med i den politiska diskussionen alls tidigare. Hur tänker vi, eller nationen Sverige, när man placerar ut nyanlända för att ge dem bästa möjliga start? Fler kommuner, fler skolor. Men titta också på skolkapaciteten. Vi har flera kommuner som har väldigt höga resultat. Bra skolor. Och en del av dem har dessutom lite luft kvar i sina skolor. Ja, men rikta då till de kommunerna under förutsättning att det är en någorlunda vettig arbetsmarknad i regionen. För du behöver ha dessa hand i hand. Men vi har flera kommuner, skulle jag vilja säga, runt om oss som nog skulle kunna ta emot fler och ha tillgång till Malmös kraftigt växande arbetsmarknad. Men om man tittar på arbetstillfällena i Malmö och gör bedömning att ja, det här arbetstillfällena växer fram, då är det här vi sätter eleverna, fast vi har dubbelt så hög arbetslöshet som riket och skolor som då är överfulla. Det är inte samhällsekonomiskt försvarbart. Och tittar man då på kranskommuner till Malmö, så har vi Bjärred och Lomma till exempel som har väldigt höga skolresultat och också en närhet till staden som skulle egentligen kunna göra det möjligt att lösa det, som du säger. Jag skulle vilja säga att välfungerande arbetsmarknadsregioner täcker ju många kommuner. Mm. Och gör vi inte rätt nu så kommer klyftorna inte bara mellan skolorna att öka och resultaten sjunka, utan klyftorna mellan Sveriges kommuner och kanske också i olika delar av landet. Och det är ingen som vill det och vi har inte råd med det. Mm. Det är en alarmerande bild, men det känns ju som att vi är någonting på spåret här. Vad säger du, Helene, om det här med Katrins
tanke kring att stoppa nyanlända i skolor där det faktiskt finns kapacitet? Vi är ju väldigt angelägna om att nyanlända ska få en start i en skola där de kan mötas av förväntningar att de ska lyckas och de har förutsättningar att lyckas. Och då är det klart, det finns inte en enkel lösning på det. Vi har identifierat några, men vi behöver säkert identifiera fler. Det är klart, det handlar inte bara om den praktiska frågan att alla ska få plats. Utan det handlar ju också väldigt mycket om att när man kommer in i svenska skolsystemet så ska man tillgodogöra sig de kunskaper man behöver för att klara sig resten av livet. Om man tittar på utvecklingspotential så har ju de här ungdomarna bär ju alla med sig en enorm potential att bidra till samhället. Utifrån ert pedagogiska perspektiv så har Johanna, vad löper vi för risker om vi inte löser det här? Tidsperspektivet är jätteviktigt för de här eleverna. De är en ålder där kunskapstörsten är otroligt stor och vetgirigheten, och de behöver komma in och lära sig språket så fort som möjligt, men också fortsätta sin kunskapsinhämtning i alla ämnen, inte bara i svenska. De har ju med sig till viss del en del kunskaper om man tänker på nyanlända, beroende på vilket skolsystem de har varit i och vilken del av världen de kommer ifrån såklart. Men de behöver fortsätta den utvecklingen så fort som möjligt, både på sitt hemspråk men också på svenska. Så man kan inte förlora tid här, det är viktigt. Skolan är ju helt avgörande som nyckeln till både integration och arbetsmarknaden. Så det måste ju till större investeringar. Och precis som övriga paneldeltagare har varit inne på så behöver ansvaret fördelas bättre. Det finns många lärare ute i Sveriges land som gärna skulle vilja spela roll för fler nyanlända elever, men som idag inte får. Men det handlar ju också om att säkerställa att kompetensen finns där den behövs. Att vi har modersmålslärare, studiehandledare, lärare som behöver i svenska som andra språk. Och att språkutvecklande arbetssätt blir en självklarhet för alla lärare. För det här är ju en otroligt berikande situation som vi har i Sverige. Och jag tycker vi är privilegierade som har kunnat välkomna så många. Men då måste vi också se att lärare är nyckelfigurer till att så att alla elever, oavsett var man är född, får chansen att förverkliga sina drömmar och till ett liv nu då i Sverige. Så om man spetsar till det så skulle man kunna säga att den problemställning som vi också har kring lärarnas attraktivitet som yrkesroll, om man sammanför de här två problemställningarna så finns det möjlighet att utveckla den rollen, kanske med löneförstärkningar och även karriärmöjligheter, om man också kopplar ihop de här enorma potentialen som finns i den här gruppen som kommer till oss. Men då gör vi ingenting så är det som har fått värsta procenten och bara slänger den. Mm. Vi brukar ju konstatera, jag tror Sara håller med, att det är inte gjort så mycket hittills för att faktiskt ta hand om mottagandet på ett bra sätt. Vilket innebär att det finns en hel del kvar att göra. Och det är positivt. Och vi inom professionen, vi ser vad som behöver komma på plats. Och en del är ju att det måste till investeringar, för det kommer vara riktigt viktigt för Sveriges framtid och det kommer betala tillbaka sig också mångfald. Det är ju alltid problem med långsiktighet och kortsiktighet när vi pratar investeringar och skattefinansierade verksamheter. Hur kan vi bli bättre på det här, Anna? Hur kan vi liksom se att om vi inte lägger in en rejäl påse pengar här nu så kommer det kosta oss. Det kommer att kosta mänskliga misär framöver. Det kommer att kosta oss sociala problem. Det kommer att kosta oss ökade klyftor. Hur kan vi åskådliggöra detta tydligare så att vi verkligen förstår vikten av att nu behöver vi de här pengarna? Och lägger vi inte dem nu så får vi problem. Nej, men jag kan tänka som så att nu i rubriken här så har vi ju tagit oss friheten att ställa skollokaler mot kvalitet i undervisningen. Och när det gäller det som är kvalitet i undervisningen så är ju det ett statligt uppdrag som inte är förhandlingsbart. Nej. Vi har en skollag och vi har läroplaner som helt enkelt ska uppfyllas. Och där är det ju viktigt att säkerställa att kvaliteten kan upp. Det är ju liksom ingenting man kan ju faktiskt inte förhandla bort ens i en kommunal budgetförhandling. Så det är ju väldigt, väldigt viktigt. När jag skulle nog, om jag var i Katrins kläder så skulle jag argumentera utifrån att det här är jättedyrt.
Men om vi vill prova något riktigt dyrt, då ska vi inte satsa på skolan i det här läget. Det kommer att kosta väldigt mycket. Mm. Och vi har vant oss vid, och det är klart att det här slitna ordet utmaningar, det är klart att det är ett stort beting som ligger före svensk skola. Men det är också ett beting som vi tidigare, som jag sa, har klarat av. Och det är också någonting som kan ge väldigt, alltså som kan vara en väldigt positiv injektion i svensk skola. En av de vanligaste sakerna jag hör när jag talar med lärare som undervisar nyanlända elever är att det är tufft, det är svårt. Jag som är fysiklärare tycker inte det är så himla enkelt att när jag har en klass med barn som kanske är jättebra på fysik, men jag kan inte fysiktermerna på arabiska. Jag vet inte riktigt hur man ska nå dem i deras, och man känner en oro, en nästan ångest att barnen ska tappa sin kunskapsutveckling. Många av barnen som kommer kan ju faktiskt mer än sina svenska generationskamrater i ämnena. Men samtidigt så har jag så många lärare som säger att det är en sån otrolig injektion och en sån moralisk boost i klassen att få elever som gillar skolan, som talar väl om skolan, som brinner för lärandet och som är artiga mot sina lärare. Men det kanske barnen i Malmö redan är. Vad säger Sara Johanna om den här möjligheten till liksom injektion i klassrummen och det som Anna anför här? Det är jätteviktigt. Och jag tror också att det kan berika hela skolsystemet, inte bara just där vi har många nyanlända, utan över hela, så är det som en möjlighet, absolut. Pedagogiska möjligheter, Roberto? Jag skulle vilja säga vårt uppdrag som huvudman är att skapa varje elevs bästa skola. Mm. Och då kommer jag in på begreppet likvärdighet. Det ska inte spela någon roll om man går skola i Malmö eller man går i Lomma och Bjärred. Man ska ha samma rätt till utbildning. Eller likvärdighet inom staden. Om jag går i våra skolor eller man går i friskolor, så ska det vara lika bra utbildning. Och det som bekymrar mig då, det är att om vi får skolmiljöer som är överfulla, lärmiljön kanske påverkas negativt. Hur påverkar det vår attraktionskraft för att anställa de bästa lärarna? Såklart. Och denna frågan är inte isolerad. Vi har en annan fråga kring lärarbristen. Och vi är en region som är rätt så tät, så att säga, mellan kommunerna. Mm. Så vi konkurrerar med lärarna, och då måste vi ha de bästa lokalerna, de bästa förutsättningarna för att ha de bästa lärarna. Och just de nyanlända, det är till dem vi vet att behöver vi jättemycket bra kompetenta lärare. Mm. Och det är jag lite bekymrad över. Var väljer man som lärare att ta jobb? Mm. En annan fråga som är viktig. Innan jag släpper över till Katrin, så har vi en representant för nätverket för likvärdig skola här, Per Kornhall. Mm. Vi ska be få en handmick. Får jag ta den som ligger där? Så. Likvärdigheten, ser du att den är hotad? Ja, det är den ju. Väldigt kraftfullt, och det ser vi på väldigt mycket siffror och väldigt mycket statistik från alla våra städer. Jag ska bara säga att nätverket är ett löst sammanfogat nätverk av individer. Bara så ni vet ungefär vad det är vi pratar om. Alltså jag skulle vilja ge ett annat exempel. Jag ska bara lägga från den. Ett annat exempel ifrån var problematiken ligger. Om vi tittar på varje stad i Sverige, så ser vi en ökad segregation, en väldigt kraftfull både boendesegregation och sen en skolvalsinducerad segregation. Jag har roat mig med att titta på kommuner i Sörmland, bara för att jag råkade befinna mig där, och tittade på kommuner bara för att se hur ser det ut. Alltså, hur ser skillnaderna i föräldrars utbildningsbakgrund ut mellan olika skolor? Och det är en läsning som förskräcker, som skulle göra att de alla människor som en gång i tiden tänkte sig att det skulle vara bra med ett fritt skolval och skolpeng och alltihopa det där, de skulle bli mörkrädda om vi kunde göra tidsresan och visa dem vad vi har skapat för situationer i våra svenska städer. Jag kommer till problematiken här. Tittar vi då till exempel på Nyköping, där vi har en kommun som försöker motverka det här genom att bygga en skola där alla barn ska gå. För jag menar, om vi tar emot alla dessa människor, så har vi väl en tanke om ett inkluderande samhälle. Vi har väl en tanke om att människor ska blandas, inte om att de ska isoleras och sorteras. Tittar vi då där Nyköpings kommun försöker blanda, så kan du se hur systemet tillåter de vita föräldrarna att välja bort det Nyköping gör. Därför att i systemet ligger skolval, skolpeng. Du kan som kommun inte vara säker på att du kan finansiera en skola, för du vet inte om det kommer gå några elever i den skolan. Vad jag menar, och vi menar, är att skola är en för allvarlig institution för att inte kunna planeras på ett klokt sätt. Då tackar jag för det inlägget. Nätverket för likvärdig skola, tack så mycket. Och jag funderar lite grann tillbaka till Katrin här, utifrån det som Per Kornhall sa här med
likvärdigheten. Ser du att den är under attack eller under hot i den skånska regionen där du befinner dig? Ja, men jag ser att vi har haft en utveckling under en lång rad av år där skolsegregationen faktiskt har, har ökat. Det handlar om segregation inom städer, men det handlar också om en skillnad mellan kommuner. Och det jag ser nu är att fler kommuner jobbar strukturerat och systematiskt för att motverka skolsegregationen inom kommuner. Man resursfördelar bättre utifrån olika elevers förutsättningar, utbildningsbakgrund, föräldrar till exempel. Och det är viktigt, men det jag önskar är att man, för jag som huvudman, som företrädare från kommunal huvudman, kan ta ansvar för att jobba mot de krafter som spär på skolsegregationen. Sen äger jag inte alla verktyg, jag äger inte strukturerna som gör det. Men vi kan ta ansvar för det. Men kommunerna kan aldrig ta ansvar för att motverka segregationen mellan kommuner. Och här ser jag nu en stor risk att om det blir så att vissa skolkommuner blir överfulla och får det tuffare än andra, då riskerar vi inte bara att vi har en flytt mellan skolor inom kommunen, utan att det också har en flytt mellan kommuner på ett sätt som går stick i stäv med vad det är alla politiska partier faktiskt säger, att de vill ha ett land där alla människor får chansen. Jag uppfattar att det är i princip alla partier som står bakom det budskapet. Och då måste vi liksom våga se det och göra någonting åt det. Och en kort viktig sak där som jag tror är kanske lite teoretisk, men vi har ett problem i svensk skolpolitik idag när vi definierar vad som är en bra skola. För vi säger att vi vill ha de bästa lärarna till de skolor som har de tuffaste utmaningarna. Men vi definierar vad som är en bra skola väldigt märkligt. Vi definierar en bra skola där alla elever har godkänt när de går ut. Men om man har en skola där vi har väldigt många nyanlända som kanske har gått i skolan ett par månader och inte haft chansen. Om den skolan per automatik definieras som dålig för att eleverna inte har godkänt i alla ämnen, vilken lärare känner stolthet då för att berätta vilken skola man jobbar på när man inte får uppskattning för det jobbet man gör? Vi har skolor som har några av Sveriges tuffaste utmaningar där man faktiskt förmår lyfta eleverna jättelångt. Och det syns inte? Det syns i våra resultat. Ja, men det vi syns ser det nu. Det syns inte i den statistiken som vi... Det syns inte i den statistiken. Slarvigt säger man att det är en dålig skola. Per automatik söker sig resursstarka föräldrar och elever från den skolan som gör ett fantastiskt pedagogiskt arbete. Representanterna från lärarförbunden, vad säger ni om detta? Ja. Som lärare måste det vara oerhört frustrerande om man gör en fantastisk kurvutveckling och sen så får man ändå ett resultat som schematiskt visas att man har en dålig pedagogik. Det finns ju väldigt många fantastiskt duktiga lärare i Sverige skulle jag säga, och som gör väldigt stor skillnad för eleverna. Nu styr man inte över alla förutsättningar som påverkar resultaten och de resultat som eleverna gör. Men det finns många duktiga lärare som utvecklar mycket goda metoder just för att arbeta med de här frågorna, men också med andra frågor inom skolan. Och det handlar om vilka förutsättningar man får. Så det är klart att man hade velat göra ännu mer om vi hade fått ännu mer förutsättningar att kunna arbeta med de frågorna. Men då skulle man kunna synliggöra det här som det som Katrin beskriver här. Finns det någon möjlighet, ställer jag till fråga till er alla, att visa detta på ett tydligare sätt? Att det inte bara blir en dålig skola? Anna. Ja, men absolut. Jag kan svara på frågan på två sätt. Det ena sättet är att i Sverige, som är ett land så fullt med statistik och så fullt med utvärdering och uppföljning, så är det faktiskt så att vi har inget egentligt system att mäta skolors kvalitet. Vi har utfall i form av resultat på nationella prov, vi har utfall i form av betyg som är satta på skolan. Vi har en mängd olika utfall, men den här resultatsutvärderingen där man säger okej, vad har den här skolan betytt för den här eleven? Den har vi inte på plats, den borde vi ha på plats. Och det är något vi diskuterar i skolkommissionen, hur man ska åstadkomma sånt utan att öka byråkratin, men för att få den här bilden av, alltså idag är vi helt beroende av PISA-undersökningar och i TIMS och PIRLS, internationella undersökningar, för att med gott samvete kunna säga att hur resultatutvecklingen ser ut när det gäller en av skolans allra viktigaste uppgifter, elevernas kunskapsresultat. Så här är det en brist, den tycker jag att man ska försöka hitta vägar och åtgärder, och vi diskuterade mycket i skolkommissionen, så håll ögonen öppna mot den. Men
Samtidigt så finns det saker man kan göra. Jag tänkte ta upp ett exempel från Malmö för att visa det. Vi hade ett stort projekt tillsammans med 10 stycken skolor med, som Katrin uttrycker, att det var faktiskt uttryckt så i regeringsuppdraget, skolor med dåliga och sjunkande kunskapsresultat som vi skulle identifiera, och så skulle vi från Skolverkets sida gå ut och se till att vi hade ett effektivt förbättringsarbete tillsammans. En av de skolorna var Sofielundsskolan i Malmö. Och där visar den utomstående utvärdering som är gjord av Institutet för arbetsmarknads- och utbildningspolitisk utvärdering att man lyckades höja resultaten avsevärt, och att man faktiskt lyckades också i termer av sånt som resultat på nationella prov med en väldigt, väldigt med en elevgrupp som behöver väldigt mycket stöd. Mm. Och vad var det för magiska tricks man använde sig av? Jag tror det eller ej, de gamla vanliga sakerna man ska hålla på med när det handlar om. Man arbetar med lärarförsörjningen, man arbetar med en effektiv kompetensutveckling som faktiskt syftar till att förbättra arbetet i klassrummet och som är anpassat till vad lärarna på den skolan verkligen behöver för att kunna höja resultatet. Det låter inte som någon rocket science. Ingen rocket science, men någonting Sverige är dåliga på. Jag vet att jag pratar för länge, men jag ska bara säga att i den stora internationella undersökningen Talis, där sticker Sverige ut som ett land där lärarna får mindre kompetensutveckling kvantitativt sett än i andra länder. Och dessutom, den kompetensutveckling lärarna får är mindre anpassade till undervisningen och behoven än vad den är i andra länder. Och jag menar, ska vi se till att höja resultaten för nyanlända elever, då ska vi göra precis samma saker som vi ska göra för att höja Såklart. Resultaten för alla andra elever. Såklart. Pedagogerna här borta. För enskilda lärare och på enskilda skolor så har man koll på elevernas resultat och resultatutveckling. Mm. Och här måste det finnas ett större tillit och utrymme för professionen att jobba med det systematiska kvalitetsarbetet och med de förutsättningar och i den kontext man har kunna utveckla verksamheten så man både får gehör och politiskt stöd när man signalerar att det behövs resurser eller extra kompetens för att sätta in stöd till de barn som har behov av det, eller för den del utmaning och stimulans till de elever som behöver det. Och ibland så kan man få uppfattningen om att en stor del av problematiken är att vi inte vet hur det går. Men så är det inte. Du menar däremot att inte varje skola vet hur det går? Ja, men däremot inte sagt att vi inte behöver ett bättre nationellt uppföljningssystem. För det har vi inte. Och det handlar ju om att se på det generellt. Men går du ner på respektive skola så är den största frustrationen bland professionen det är att inte det behov man signalerar tillfredsställs. Mm. Tack. Roberto? Jag vill gå tillbaka till lokalfrågan. Mm. Vi vet, tror alla, att elevernas lärmiljö som då ofta så knippas med lokalerna också är viktig ur ett föräldraperspektiv. Man väljer skola där man tycker att barnet får en bra lärmiljö. Om man tänker att det är kopplat till våra nya byggnader som vi har i Malmö stad så kan vi hantera de flödena av befolkningsflytt som vi har inom stan. Vi har system för det nu med resursfördelning. Så det ser inte som ett problem. Det som blir problem för oss det är om man som förälder, vi ser att de socioekonomiskt starka föräldrarna väljer kranskommunerna, väljer att flytta ut till de lärmiljöerna, till de fysiska byggnader som är attraktiva för sina barn. Då blir det ett bekymmer som vi har svårt att hantera inom Malmö stad. Och då måste man lyfta frågan högre. Det är på nationsnivå mellan kommuner. Tillbaks lite till förutin i skolan mitt i byn. Ja, då var den fysiska byggnaden var någonting. Man såg liksom det centrala var dit man ville gå. Mm. Och så är det idag också, men vi ser det på ett annat sätt. Mm. Och för att spela tillbaka till Per-Kona, du behövde bara reflektera för vi får hålla oss här uppe nu. Att det du reflekterade kring tidigare är ju att det finns en risk för likvärdigheten när det är de socioekonomiskt starka föräldrarna som har möjlighet att göra de här transitionerna, som har möjlighet att ta sina barn och flytta dem till andra kommuner där de uppfattar att skolan är bättre. Mm. Eller andra delar av stan. Alltså vi har bostadssegregation, men skolsegregationen är tuffare. Mm. Vi tar en kort kommentar. Så. Mm. På nationell nivå då, så är det så att Sverige har tagit emot mångfaldigt fler nyanlända barn än något annat land i Europa per capita. Och det är självklart då att man måste ta ett samlat ansvar för det från staten tillsammans med kommunerna efter den fördelning som det blir. Så det är liksom det du efterfrågar är ju en självklarhet om vi ska kunna lösa det här. Och jag ska bara ta ett bild till. Vi hade ett seminarium med representanter från EU som kom in och de åkte ut i Husby skola. De kom tillbaka som granat, ni vet, källchockt. De kunde inte föreställa sig den här situationen i Sverige. Det som förskräckte dem mest var att lärarna där hade sagt
att de nyanlända, de är inget problem. För de kan vi lära oss, de kan vi få vidare i systemet. Men de som har bott i den här stadsdelen, de har vi gett upp hoppet om. Alltså, vi måste börja prata om segregationen. Vi kan inte bara så att säga, ta emot vilket vi ska göra, utan vi måste tala om vilket samhälle vill vi ha. Och då måste stat och kommuner samarbeta. Tack. Och där är skolan en kanske den viktigaste nyckelaktören. Det tror jag att alla här uppe är rörande överens om. Katrin, du hade en kommentar? Nej, dels fördelningen av nyanlända och när, hur man mäter och faktiskt synliggör bra resultat. För det påverkar föräldrarna och elevernas val. Mm. Jag är helt övertygad om det. Men där är en del till. Jag ser behovet av tillfälliga skolinvesteringar. Alltså för byggnaderna, för att klara kapacitetsökningen. Som otroligt viktig för att Sverige inte ska dra isär. Men jag ser också att det vanliga resursfördelningssystemet. Om vi tittar på de pengarna som staten skickar ut till kommunerna för att finansiera skolverksamhet. Man kräver av kommunerna att kommunerna fördelar efter socioekonomiska faktorer till exempel. Men den statliga finansieringen är inte viktad på samma sätt. Så att man kan nog kalibrera mer i statens fördelning av resurser för att möta var behoven faktiskt finns idag och var de finns framöver. Vad säger Helene? Och du har behov av en sådan. Tack. Precis. Tack. Jo, men det är helt riktigt som du säger, Katrin, att vi har haft mycket tuffare krav på hur kommunen ska fördela sina resurser än staten. Mm. Vi har tagit några steg framåt i den frågan. Ett antal nya statsbidrag är nu viktade utifrån till exempel hur många nyanlända man tar emot och också föräldrars utbildningsbakgrund. Så vi för in det som en parameter, men det är ju väldigt manuellt får man säga att vi sitter och tittar på varje satsning för sig. Och det finns också för- och nackdelar med de här riktade satsningarna. Men vi är medvetna om problemet. Delvis tittar vi skolkommissionen på frågan och delvis försöker vi laga så gott vi kan i den situation vi befinner oss just nu. Tack. Anna Ekström, jag vet att du strax måste gå till ett annat seminarium på samma tema. Jag skulle vilja ställa en fråga till dig. Hur ser du utifrån din roll som ledare för skolkommissionen på ökade möjligheter till nationell och regionalt samarbete kring de här frågorna? Nej, jag ser att det finns ett antal saker som är rätt viktiga i det här läget. En sak är det här lite speciella situationen som gäller just med skolbyggnaderna. Där skriver vi i skolkommissionen i vårt delbetänkande att det här är någonting där staten bör ta sig en ordentlig funderare. Vi i skolkommissionen är ju liksom inte jätteexperter på detta, men vi har skickat den bollen vidare i kommissionens namn så att säga. En annan sak är ju att vi arbetar med olika former av resursfördelningssystem som ska säkerställa att det finns en tydlig socioekonomisk omfördelning i det som är den statliga finansieringen av skolan. Men också att det finns att vi säkerställer att eleverna i de olika kommunerna får del av de här resurserna i form av skolverksamhet. Och sen det tredje som jag vill peka på det är att Sverige jämfört med många andra länder, vi saknar ett inslag av gemensamma tag, kavla upp ärmarna, nu kämpar vi alla tillsammans. Utan vi har ett system som är väldigt mycket uppbyggt kring utförande, kontroll. Alltså vi har rätt långt avstånd mellan en väldigt aktiv stat som är extremt aktiv ibland. Som gör lagar, förordningar, bestämmelser, allmänna råd, levererar statsbidrag, levererar utvecklingsinsatser. Precis som Helene sa, ibland inte helt hållet koordinerat också. Men samma stat är ganska frånvarande när det gäller hur huvudmännen ska utföra sitt arbete. Och huvudmännen har vitt skilda behov, ytt skilda förutsättningar. Men vi ställer ändå exakt samma krav på föräldrakooperativet Krokodilen och Academedia och Malmös kommun jämfört med Lomma kommun. Där behöver vi faktiskt kroka arm, alla vi som jobbar med skolan. Och ha ett större. Och från skolkommissionens sida så skissar vi på ett system som innebär att de statliga skolmyndigheterna ska finnas närvarande på den regionala nivån. Det är ju svårt att tänka sig att staten ska liksom ut i varenda kommun. Och det är också omöjligt att tänka sig att alla kommuner ska komma till Stockholm eller vad man nu har sitt säte. Men på den regionala nivån borde vi kunna ha ett mycket mer utvecklat samarbete kring skolutvecklingsfrågor, kring planeringsfrågor, kring frågor som har att göra med kompetensförsörjning. Allt ifrån lärarutbildning till behörighetsgivande kurser och inte minst kompetensutvecklingsinsatser av olika slag. Framgångsrika skolsystem samarbetar. Mer. Hur låter detta? Tillräckligt? Är det bra förslag? Jag tycker det är bra förslag. Jag tänker också så vi jobbar på en global marknad och det tycker de flesta av oss
är jättebra. Mm. Sen är det märkligt om vi i kommunerna stänger in oss i våra kommungränser. Mm. Naturligtvis är det en fråga som vi måste öppna upp på nationsnivå. Mm. Sen ska vi säga att det är en angenäm fråga att vi har ett ökat elevunderlag. Vi skulle inte vilja ha alternativet med minskad befolkning. Det hade varit värt. Så det här är bättre att vi står på och diskutera det här. Och det är viktigt att påminna sig om det, faktiskt. Absolut. Mm. I dagens system så hamnar både rektorer, lärare och elever i kläm. Vi behöver mer av samarbete och vi behöver mer av både nationell och lokal samling. Och en större lyhördhet och inlyssnande till vad professionens bedömningar är. Men jag tycker också att det finns en insikt idag om att man måste samlas. Men inte alltid en enighet kring vad den samlingen ska ske runt. Och där hoppas jag att Skolkommissionens slutbetänkande kan bidra till svaret på vad samlingen måste ske kring. Vi skickar det med Anna Ekström. Jag vet att du måste gå. Vi andra stannar kvar några minuter till. Och Anna ska alltså in på ett seminarium som ni kan gå vidare till om några minuter när detta slut. Det här kan Skolsverige lära av Malmös mottagande av nyanlända. Ska du gå till. Och det är intill här på Börsen. Tack så mycket Anna Ekström. Tack, tack. Så ni får gärna gå vidare dit alldeles strax. Tack så mycket. Jag hoppas att du har fått med dig lite tankegods. Ja, massor. Mm. Utmärkt, utmärkt. Det finns väl ingen som är bättre än att gå på ett seminarium om man vill lära sig mer och tänka nytt. Eller hur? Tack. Lite slutord här. Jag vänder mig till Helene. Inte alldeles sista ordet, men ändå. Regeringen, vad kan ni göra utifrån det vi har pratat om här nu? En liten sammanfattning utifrån ditt perspektiv. Och vad gör ni? Det finns ju mycket vi kan göra. Mm. Och precis som vi har varit inne på så märks i det här samtalet så berör det här så många olika delar, inte bara lokalfrågan. Men vi har sett problemet, så är det ju. Vi har samtal med de kommuner som är mest berörda. Vi har 100 miljoner som ska fördelas. Det är en liten summa, men precis som Katrin säger så är det en signal där vi bekräftar att vi har förstått problemet. Kan det komma mer? Skjuter jag redan indirekt här? Ja, det går inte att svara på. Nej. Vi kan försöka. Jag hörde Magdalena Andersson igår på ekonomiseminariet säga att skolan är Sveriges viktigaste strategiska fråga. Ungefär löst översätt, löst citerat. Mm. Men ungefär det hörde jag säga. Ja, men då hoppas vi på det. Och sen finns det också, det finns ju pengarfrågan. Det finns praktiska saker som vi kan göra för att underlätta. Och de ska vi såklart fortsätta titta vidare på. Så jag stänger inga dörrar, utan det här är ett angeläget problem som vi måste fortsätta dialog om. Mm. Tack så mycket, Helene Öberg. Representanterna för Lärarförbundet. Jag skulle vilja instämma med Magdalena då och säga att skolan är absolut det viktigaste. Därför att om man inte går i skolan kan man inte gå vidare heller till andra yrken. Så skolan är det vi måste satsa på. Jag skulle vilja, även om vi pratar om skollokaler, så den första delen av den här meningen, så att det är inledande kvalitet i undervisningen, det är viktigt, väldigt viktigt för skolan. Och det är, där står lärarna faktiskt som det står för den kvaliteten. Så därför måste vi satsa på lärarna också. Kompetensutveckling, men även skollokaler. Men såklart kvaliteten i undervisningen är det viktigaste. Du instämmer? Lägga till någonting? Ja, jag instämmer till fullo. Men det måste också till en insikt att det behövs faktiskt också nya resurser. Nya utmaningar kräver nya resurser. Men det kräver kanske också en ny organisation, ett nytt sätt att se på läraryrket. Och som jag inledningsvis sa, nya möjligheter för att utveckla en modern skola. Och där vill vi gå i bräschen. Mycket bra. Vill ni läsa Roberto innan jag... Förlåt, ja, jag skulle vilja se attraktiva moderna skolor i våra utanförskapsområden. Mm. Dit elever och föräldrar söker sig till och inte ifrån. Då tror jag då får vi igång en integration som är konstruktiv. Mm. Intressant synpunkt från dig också. Jag tackar för att ni har varit med här uppe. Jag skulle också vilja påminna om att om ni vill läsa mer debattartikel som Katrin och Lärarförbundet och Lärarnas Riksförbunds representanter har skrivit under idag på Aftonbladet, en debattartikel. Finns det konkret på svart och vitt synpunkter från er, tre organisationer. Och keep up the good work, som du säger. Detta är viktiga, viktiga frågor för Sveriges framtid. Så att jag hoppas att ni inte tappar fart, ni som är här framme. För det har vi inte råd med. Nej. Tusen tack för att ni kom och tusen tack för att ni i publiken kom. Tack. Tack.